En gång i tiden så hade jag en kuplett som hette så här. Det var Kurt Pettersson som skrev den en gång i tiden. Den hette La Paris est la bra, men bäst est la Borås. Mycket träffande. Och vi har ju en förmåga här i Borås att exportera väldigt fina artister upp till huvudstaden. Och de flesta av de här artisterna har varit med i talangjakten på Stora torget eller i andra talangjakter. Vi har Christer Björkman, vi har Magnus Karlsson, vi har Daniel, Niklas Andersson och många andra. Och senaste tillskottet uppe i Stockholm bland stjärnorna nu är Lisa Sandberg som är hemma. Välkommen! Tack! Hur känns det att vara hemma? Det känns bra, och det känns väldigt bra att jag får sälla mig till gruppen där Niklas Andersson ingår. Då blir jag lite rörd och glad. Det känns bra. En gång på, han har också passerat Stora torget och talangtävlingen där. Ja, det har han kanske. Ja. Precis som du. Ja, precis som jag. Ja. Jag var med, en gång gick det bra och en gång gick det mindre bra. Nu har ni paus med spök på cirkus där uppe. Mm. Ja. Vi har lite mellanpaus. Ja. Förlängningen börjar 21 mars igen. Då kör vi igen. Hur känns det nu att vara uppe riktigt i smöret? Det känns lite konstigt. Det känns som att jag tänkte på det när vi stod, om det var precis i slutet innan jul när vi skulle sluta, så tänkte jag, det här kanske aldrig händer igen. Jag kanske aldrig någonsin får stå på en så här stor scen innan. Så nu får jag fasen stilla och njuta ordentligt. För det är ju fantastiskt när de slår på strålkastarna i slutet och man får se publiken och man ser att det sitter 1500 pers där, så blir man ju lite... Mm. Och så står Loa där och där står Lena och så. Ja, det är ju konstigt. Men kul. Du ligger ju inte på låtsidan nu när du är ledig heller. Därför att om en månad, exakt, så är det på Sagateatern. Ja. Två stycken föreställningar och Milda Makter, säger jag bara. Ja. Berätta. Milda Makter är ett showkoncept kan man väl säga, med fyra väldigt udda och olika personligheter som gör musik från 60-talet ner till 30-talet. Och väldigt tidsenligt, kostymen är väldigt färgglad, väldigt tidsenlig, och det är mycket humor och mycket, det finns en underfundig historia i alla små delar som vi har i den här föreställningen, så vi kallar den för Minnenas resa. Så det är som en, ja, men det ska vara en nostalgitripp tillbaka till... Berätta vilka artister som vi får höra. Det är Sara Leander kanske? Sara Leander får ni höra. Får höra Jules Sylvain, får höra Tore Skogman, Siw Malmkvist, Edvard Persson, Alice Babs. Bland annat. Hur kunde man hitta fyra stycken som var intresserade av detta i era ålder? Det är lite konstigt. Ja. Alla är ju inte min ålder. Nej. Jag är yngst. Okay. Och jag är 31. Ja. Sen har vi Peppe Bergström. Han är ett par år äldre än mig och har också jobbat för Wallmans där jag har varit i flera år. Så nu jobbar vi tillsammans faktiskt bakom i en produktion uppe i Stockholm. Så offstage. Så nu jobbar vi med produktionen med en i Stockholm på Golden Hits tillsammans. Men i Milda Makter så står vi på scen ihop. Och sen så är det två till. Ulf Bergström som bor på Mallorca är runt 50 och syr showkläder till vardags, men är en fantastiskt duktig sångare från Storuman till att börja med. Okay. Och så Monica Kristoffersson som bor nere i Vallberga precis utanför Laholm som jobbar som sångcoach och också är runt 50-strecket. Så att vi är väldigt olika, fast just den kombinationen blir ganska unik. Och våran gemensamma nämnare är Sandving. Där har vi varit allihopa på det ena eller andra sättet. Så där träffades vi. Fast det på sista tiden hänt att det nu andligt täckande. Och välkomnar alla som nu kommit hit till Kalle. Vilken Kalle? Jo, Kalle. Vilken Kalle? Jo, Kalle, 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 Kalle. Cykelskift, luft, luft, luft. Det är den fina världens doft. Det blev Sandving efter Dendersberg en gång i tiden när du började på folkhögskolan där. Mm. Vad läste du till där? Vad skulle du bli när du blev stor, tänkte du? När jag började på Dendersberg så var det faktiskt bara för att få dansa. Okay. För att jag hade hört att där får man dansa. Men sen så visade det sig att det var ju mest teater.
när jag väl kom dit. Och så jag blev teaterpedagog med musikdramatisk inriktning kallar man det. Ja. Så att det var både stepp och jazz och ballett och scenframställning och improvisation. Och är det en bra grund? Fantastisk. Vendelsberg är en underbar skola. Det är många som har tagit den vägen. Ja, men det är, man får verkligen, man får lära sig jobba i grupp, man får lära sig att jobba i ensemble och utveckla väldigt mycket själv. Plus att man får lära sig produktionsbiten, regissera, producera. Man får verkligen göra allt. Så jag, Vendelsberg är men stor rekommendation. Du börjar ju tidigt, Lisa, det här med att stå på scen. Jag menar, du var till och med på Sagateatern i Borås här, så hade ju du en monolog en gång. Kommer du ihåg vad den handlade om? Ja, det kommer jag ihåg. Det var en liten tjej som hette Desiree av Axtam, tror jag till och med hon hette. Som var runt 6-7 och som älskade att leka med Barbie. Men hon var väldigt avundsjuk på sin bästa kompis som hade lite större bil, lite större Barbiehus, hade lite större Ken, det var lite mycket helt enkelt. Och det blev en liten twist på det där, en liten modisk inriktning på den här monologen som jag gjorde på Sagateatern. Jag tror att vi kallade det för Endast tomten är naken, tror jag att den revyn hette då, på den tiden. Och det var också ett projekt vi drog ihop själva. Hur vi fick det att fungera, jag har faktiskt ingen aning om i nuläget. Det minns jag inte, om jag förträngde eller om jag... Men vi lyckades lösa det. Så där var jag också med i produktionsgruppen, vilket var väldigt roligt. Okay. Jag heter Desiree Aurora Vaxta. Och jag är 5 år. Och jag har ett problem. Nej! Jag har faktiskt 2 problem. Ett! Min Barbie. Super mega funky skating girl har dödat någon. Någon var tvungen att ta straffet. Man kan inte bo i 387 meter högt Barbie super mega castle house med hiss och pool utan att någon kommer till skada. Livet är faktiskt inte rättvist. Ibland så måste man ta till våld när ingenting annat hjälper. Allting var jättebra i början innan min bästis Emma fick sin Barbie Lolita Teeny Weeny Yellow Polka Doll Bikini. Allting var jättebra då för att hade Teeny Weeny bossa själv sin Polka Doll Bikini. Men sen kom huset. Skitstort, skithögt. Och min Barbie, super mega funky skating girl, fick inte ens bo i gästrummet. Men deras relationen fungerade bra ändå. Ett tag. Sen kom speedcapen och den vita Lady Lovely Locks-hästen. Men deras relationer fungerade bra ändå. Ett tag. Sen kom Dancing Cam med blonderat plasthår och framträdande brösten med skelatur. Då försökte min Barbie, super mega funky skating girl, att förföra Dancing Cam. Ja. Ja, det var den. Vem hade skrivit den här? Ja, det hade ju jag gjort.
Till att börja med som ett projekt på skolan på Wendelsberg, för att vi fick en uppgift att vi skulle skriva en komisk monolog. Vilket var ett väldigt ångestfyllt projekt för hela min klass. Och sen skulle man ställa sig där i hela klassen och så skulle man göra den här. Men sen så visade det sig att den blev väl ganska okej ändå. Så att den tog jag med mig till den här revyn i Borås och sen så sålde jag den till ytterligare två olika revyproduktioner tror jag, runt om i Sjuhäradsbygden. Så det var kul. Nu har ju du ganska mycket av det här i blodet. Pappa Göran då, som var rockmusiker och popstjärna en gång i tiden i Borås. Det var han, ja. Ja, och revy och allting. Ja. Var du och tittade på hans revy när han var liten? Om jag inte helt missminner mig så tror jag att jag är född mitt i en revy. Jag tror det. Att jag är någonstans mitt emellan akterna. Så att jag har väl varit med från början och suttit längst fram och tittat. Varenda nyårsafton. Hela min uppväxt, tror jag. Kul. Fantastiskt. Hade det inte varit för det så tror jag inte alls säker på att jag hade hållit på med det här. Nej. Faktiskt. Så det är väl... Du handlar på Sandving då. Hur många år var du där? Alltså jag var inte där i mer än ett och ett halvt år ungefär. Jag gjorde 3 säsonger som det heter. Så jag var på Gran Canaria i 8 månader. Åkte vidare till Thailand och var där ett kvartal ungefär. Och sen så åkte jag vidare till Rhodos och var där i 7 månader. Det var ett och ett halvt år där. Var du reseledare då eller var du bara underhållare? Nej, jag var bara underhållare och jobbade lite med barnaktiviteterna, men bara showhost som det heter så fint. Men det var fantastiskt, det är ju en skola som heter duga. Det är ju sällan man får så mycket sentid som man får på Sandving. Där får man stå på scen hela tiden. Och sen blev det ju Wallmans salonger då, Lisa. Men fick man söka dit eller blev man värvad? Eller hur går det? Nej, jag sökte som alla andra. Men det som var positivt då för mig var ju att det var samma typ av producenter som jobbade för Sandving som jobbade för Wallmans. Så att jag hade ändå fått visa upp mig lite grann via Sandving. Men sen sökte jag som alla andra via en öppen audition och via... Jag stod där som alla andra. Alla andra, 2000 som sökte. Det här med Wallman, det är kanske många människor som inte vet vad det innebär egentligen. Men Wallman, vad gör man? Man serverar och sjunger och dansar och står på scen. Nästan samtidigt. Enligt ett specifikt schema som gör att man ska hinna med alla 4 rätter, alla 4 dryckesmoment och alla 10 nummer. Och kunna byta om emellan och fortfarande vara trevlig och ta in notan och känna sig nöjd med sig själv när dagen är slut. Ungefär så är det. Men, men med Wallmans är det mötet som är speciellt. Alltså att man verkligen möter sin publik på ett sätt som man inte gör annars eftersom man verkligen är så här nära och är serverad. Det märks nästan på de artisterna som har passerat Wallmans, Linda Bengtzing och många andra. De har en helt annan publikkontakt och det är en bra skola måste det vara. Det är en fantastisk skola. Och jag måste säga att jag har Wallmans att tacka för precis allting. Och jag är ju fortfarande kvar med en fot där. Ja. I och med att jag nu jobbar lite grann på produktionssidan. Ja. Så nu, jag tycker att Wallmans är fantastiskt bra. Och jag älskar konceptet. Jag tycker att det är genomtänkt och snyggt och bra. Sen är det ju smart för dem att spara i arbetskraft genom att sätta ihop 2 yrken. Men samtidigt så får man inte den upplevelsen någon annanstans. Och man lär sig verkligen att se folk i ögonen och interagera med sin publik. Prata med publiken. Ja, verkligen prata och verkligen anpassa sig också efter hur det är varje kväll. Hur är stämningen här? Kan vi lyfta det lite mer här? Eller är det någon som... Man blir väldigt anpassningsbar på ett väldigt bra sätt och lär sig att lyssna av och kommunicera med sin publik. Men det var ju också det som blev som vändning för mig när jag kom direkt från Wallmans och in i Spök, som var något helt annat. Där jag inte ser en enda person av dem jag uppträdde för. Det var ju ett helt annat forum. Ja, jag tyckte att det var svårt att ändra på. Och då är jag ju ändå, jag har spelat mycket teater och är teaterpedagog och sådär. Men jag tyckte att det var svårt att bara vända om från att ha liksom haft min publik som den viktigaste grundstenen i vad jag gör varje kväll. För att det är en sån interaktion till att det bara handlar om att jag gör någonting för några. Jag vet inte ens hur många de är som sitter där ute, för det är ju bara mörkt. Man ser ju bara de 2 första raderna. Sen ser man inte så mycket mer. Så det är skillnad att agera på en musikalscen och ut för en showscen. Men samtidigt, det är ju fantastiskt att få chansen att göra allt som jag har fått. Jag tänkte det här med Wallman, det är ju liksom inte, det är inte bara en dans på rosor, för det måste vara ganska hårt jobb. Det är väldigt hårt jobb. Ja. I och för sig beroende på var du jobbar såklart, för det är olika drift på de olika ställena. Men... Han har på fler ställen? Ja, jag har varit i Helsingborg, i Åre. Ja, precis. Ja, de har på fler ställen. Nu finns det Åre, Sälen, Stockholm och Oslo, Köpenhamn. Just nu. Men det är nog i expansionsfas, tror jag. Och det är hårt alltså?
Ja, men det är ju liksom från det att du öppnar dörrarna 7:30 så är du inte, får man inte gå på toa knappt, utan det är verkligen i ett, och följer du inte ditt schema så ligger du efter antingen med rätter eller med dryck eller med att du stressar ditt nummer eller vad det nu kan vara. Och det är årsjobb, det är många dagar i veckan och det är långa arbetsdagar. Vi pratar om det här med talangjakt och sånt där. Vi har ju haft Stora torget och det har ju varit mycket annat. Mm. Det är väl också en sån här liten milstolpe att man har varit med om det. Du var med i 2 stycken uppsättningar, tror jag, va? Ja, vi pratade lite om det innan. Och nu efter att jag tänker till så tror jag att jag har varit med 2 gånger. Första gången så tror jag att jag var själv. Och sjöng en låt ur Jekyll and Hyde som heter Nu eller aldrig. Och då tror jag inte att jag gick vidare till final. Jag minns faktiskt inte, men jag tror inte det. Men däremot andra gången jag var med så var jag med en grupp som hette Leather Girls. Amen. Och det var väl 2001, va? Vilka hade du med dig där? Linn Skoglund, som driver en fantastisk dansskola i stan, Showakademin. Och sen så en tjej som heter Josefin Lidén, som utbildar sig på musik. Jag tror att hon är färdig nu för sig. Hon är väl färdig opera och afrosångare. Hon är en fantastisk sångerska. Och bor i Göteborg nu, vad jag vet. Och jobbar där. Det ser man vad ni har utvecklat. Ja, det kan man säga. Då var vi inte så stora alls. Nej. Men det var ju också fantastiskt. Det var ju, vi trodde ju aldrig att vi skulle vinna. Det började bara som ett roligt projekt. Och så vann vi. Det var ju fantastiskt. Wallmans. Fick spela en skiva och allt. Ja, och Wallmans senare då. Och sen då blev det då här med spök. Hur i herrans namn kom du in på spök? Ja, men det är så konstigt. Hela den här historien rätt person är... på rätt ställe, eller hur går det till? Ja, knappt det. För att det var... Jag sökte och blev inte kallad. Jag fick inte komma på audition till att börja med. Faktiskt. Varför? Ja, det förtäller inte historien. Jag har faktiskt ingen aning. Men jag hade väl inte ett CV som var kompatibelt med det de sökte, antar jag. För det är ju ofta det man går på. Alltså de tittar och så bara, nej, kanske lite för lite av det eller för mycket av det. Eller så. Ja. Så jag antar att det var så, men jag vet inte. Men sen så fick jag höra via ryktesvägar, via en kompis, att hon sa så här att de har inte hittat de här 2 rollerna till de två birollerna till de 2 småtjejerna, småspökarna. Så hon bara, så jag faktiskt... Jag har kommit in på sista castingen här, sa hon då, min kompis. Jag ska försöka komma in, jag måste gå. Och då tänkte jag, jag måste ju lösa det här nu, jag måste ju också få komma. Så då ryckte jag alla trådar jag kunde hitta. Jag försökte, och till slut så fick jag ju komma. De ringde mig, audition var en söndag, och de ringde mig 11:30 och jag skulle sjunga 12. Så det var verkligen, jag hade satt med en handduk, jag hade precis duschat, satt med en handduk på huvudet och bara... rusa ner och fick då ställa mig inför Björn Skifs och Bengt Palmers och sjunga. Och sen på den vägen är det. Och sedermera den kompisen som rekommenderade mig, eller som berättade det här, det är också henne som jag spelade tillsammans med nu i spök. Så det blev vi 2 och ingen av oss fick komma i första skedet. Vi blev bortgallrade i pappersfasen. Båda det ser man, man ska aldrig ge sig. Nej, man ska väl inte det, antar jag. Det är tillfällena som avgör det hela. Ja, det är ju en underbar erfarenhet. Om jag inte får göra det här igen så har jag verkligen fått göra det största som går att göra. Jag har fått stå på samma scen som Loa Falkman, Måns Zelmerlöw, Lena Philipsson. På en otrolig scen. Alltså, i en otrolig produktion. Ja. Som faktiskt har sålt, jag tror att det är 75 000 biljetter sålda för hösten. Våren vet jag inte nu hur det kommer gå, men hösten blev en publiksuccé. Finns det inga minispöken också som är attraktiva där uppe? Ja, det är ju vi då, ja. Som är de där minnespökarna. Ja, det är de där. Ja, det är mera vi. Inga killar som är spöken och sånt där. Ja, det finns ju ett ett fint spöke. Ja, jag träffade min sambo i produktionen. Så det var... Man ska hålla sig inom samma produktion. Ja, det är mycket bra. Det är smidigt. Det är smidigt. Nu har ni på oss. När kör ni igång i mars? Hur länge kör ni sen? Vi kör till maj. Mitten av maj gör vi. Så det blir en 25 föreställningar ungefär till i vår. Om du nu någon som ser det här, Lisa, som tänker så här att jag ska bli stjärna. Vad har du att säga till en sån person? Stjärna. Ja, det är ju... Ja, men det är ju du nu. Ja, det vet jag inte, men tack ska du ha. Men, nej, men det är väl egentligen bara att inte ge sig. Och man behöver väl inte göra det på... Jag tror inte man ska ha för höga... gå för hårt åt sig själv, utan kan man göra det i en viss, alltså även om man jobbar med något annat, men bara man får göra det lite och hålla det vid liv hela tiden, så att man inte ger upp, utan att man ser till att göra, man lever bara en gång.
Det är lika bra att se till att göra det man älskar hela tiden. Och hårt jobb. Och är det inte så att utbilda sig och se till att identifiera det man inte är bra på och se till att bli bättre på det. Som nu har jag varit på ett gäng auditions och insett att jag måste nog ta tag i min danssituation igen. För det var ett par år sedan jag tog några klasser. Så det måste jag ta upp och göra nu så att jag känner mig trygg och skön där igen. Och sådär att man verkligen bara, men det är bara att köra. Och se till att hitta sin grej. För man kan inte bli bra på allt. Utan man får hitta någonting som man är bra på. Men ju bredare man är i sitt utbud, ju mer chans har man. Kanske. Eller så nischar man sig och ser till att knipa alla de jobben. Och bli riktigt, riktigt bra på en sak. Det är ju vilket som. Men lite av mycket är ju aldrig fel heller. Lite av mycket och så väldigt bra på något. Det är ju bra. Det är en bra kombination. Nej, men jag tror bara inte, nej, men det är väl som du säger, inte ge sig bara. Och se till att utbilda sig, se till att vara med på alla möjliga ställen. Höra sig för, se sig för, nätverka, verkligen. För att det är ingen som kommer ringa upp. Nej. Utan man får se till att nätverka och ta tag i de kontakterna man får. Lisa, lycka till! Tack! Tack! Vi ses på Sagateatern. När var det vi ses där? 31 mars och 1 april. Och är man sugen på att komma på Minnenas resa så kan man kontakta Sagateatern eller Turistbyrån. Eller min pappa Göran Sandberg om man känner honom. Han är en bra ingång där också. Så jag hoppas att så många som möjligt vill komma. För det är en underbar upplevelse och föreställning. Så, du kommer väl? Självklart. Ja, självklart. Ja.